Välkommen till Vårgårda där 11 lokala ekumeniakyrkor arrangerar Vårgårda möte med partiledarutfrågningar. Det är TBN Nordic som står för tv-sändningarna från Tångehallen och det är Britta Hermansson och Robert Eriksson som står för utfrågningarna till de 8 riksdagspartierna. Och ikväll är det Socialdemokraternas partiledare Stefan Löfven som kommer. I vår kyrka brukar vi prata om hur vi ska hjälpa andra där vi bor. Vad tycker du kyrkan ska hjälpa till med? Varsågoda och sitt och god kväll och varmt välkomna till Tångehallen i Vårgårda och till Vårgårda möte. Välkommen till dig som finns på plats här i Tångehallen och välkommen till dig som följer oss via nätet. Jag vill också hälsa ett särskilt välkommen till Socialdemokraternas partiledare och Sveriges statsminister Stefan Löfven. Varmt välkommen. Alldeles strax så kommer vi få lyssna till ett samtal med Stefan Löfven och det leds av Britta Hermansson och Robert Eriksson som båda är pastorer inom Ekumeniakyrkan. Jag heter John Eidering och är pastor i Ekumeniakyrkan Vårgårda som är en av de 11 arrangerande församlingarna till Vårgårda möte.
För några år sedan så var det en tv-kanal som hade en slogan som lydde "Det bästa av två världar". Och det syftade till att den här kanalen visade bara sport och film. Det kanske är en sanning med modifikation om det är det bästa av två världar. Men jag tror att man kan tänka lite så att den här kvällen är också det bästa av två världar. Det är samtalet om politik, om vårt samhälle, om aktuella frågor som rör oss alla. Men det är också sång, det är bön, det är samtalet om och med Jesus Kristus. Två oerhört viktiga världar. Samtidigt så är det inte två åtskilda världar. Jag tror man kan säga att Jesus kanske var en av de mest närvarande människorna som har funnits i det samhället där han gick. Nej, han röstade nog inte i något riksdagsval. Men han var oerhört politisk. Han förändrade ett samhälle och en hel värld. Och därför är inte den kristna tron skild från det politiska. Det ligger mycket, mycket närmare varann än man kanske först kan tro. Så alla vi är här. Sveriges statsminister är här, kompet, kören, alla funktionärer. Men mitt i den här kvällen och i det här samtalet så finns också Jesus Kristus. För att han finns där du finns. Nu vill jag att vi ber en bön tillsammans och var gärna med i den. Bönen kommer här på skärmen. Jesus Kristus, tack för den här dagen. Tack för den kärlek du vill ge till oss var och en. Låt oss få uppleva den idag och andra dagar. Tack för att du är här när vi samlas tillsammans. Vi ber för Sverige och vi ber för vår värld. Tack för möjligheten att leva och bo här. Hjälp oss att bidra till det här landets bästa. Ge oss kraft och styrka att älska människor på samma sätt som du gör. Amen. Nödutgångar hittar du längst bak, längst fram och på er höger sida. Om du skulle behöva sjukvård så finns det på läktaren alldeles bakom mittensektionen. Har du andra frågor så vänd dig till våra funktionärer. Nu får vi lyssna till kören som leds av Helena Gatos och Sara Engenäs Nyberg. Varsågoda. Praise God, I'm satisfied, for me he bled and died. Well, I'm glad to know that he loved me so, for me he was crucified. Oh Lord, I'm satisfied, for me he bled and died. Well, I'm glad to know that he loved me so. Praise God, I'm satisfied. Praise God, I'm satisfied, for me he bled and died. Well, I'm glad to know that he loved me so. For me he was crucified. Oh Lord, I'm satisfied. For me he bled and died. Well, I'm glad to know that he loved me so. Praise God, I'm satisfied. Upon the mountain dreary, I wandered sad and alone. Well, I've well, my Savior found me, for to save me for his own. He raised his arms above me, and he drew me to his side, all right, that I might be a child of his. Praise God, I'm satisfied. Praise God, I'm satisfied. For me, he bled and died. Well, I'm glad to know that he loved me so. For me, he was crucified. Oh, Lord, I'm satisfied. For me, he bled and died. Well, I'm glad to know that he loved me so. Praise God, I'm satisfied. He gave me joy and gladness, for the clouds he rolled away. Well, my lips are now singing his praises, how glad I am today. Oh, such a needy sinner, for me that I might be a child of his. Praise God, I'm satisfied. Praise God, I'm satisfied. For me, he will die. Well, I'm glad to know.
When I'm glad to know that he loved me so, praise God, I'm satisfied. Well, I'm glad to know that he loved me so, praise God, I'm satisfied. De 11 församlingar som anordnar Vårgårda möte bärs ekonomiskt av människors gåvor, och därför bärs även Vårgårda möte på det sättet. Och vi tror och vi tänker att Vårgårda möte har en oerhört viktig plats de här dagarna, men också under lång sikt. Och i detta så är du väldigt välkommen att stötta oss ekonomiskt. Och om du har följt Vårgårda möte så har du sett att under varje kväll har vi gjort en insamling och undrar, men blir vi aldrig färdiga? Kommer vi aldrig fram med liksom samlat in tillräckligt mycket? Så här är läget. Om vi är 2000 personer här inne ikväll, vilket jag tror, och om vi ger 70 kronor per person, så är budgeten hemma. Och så kanske man tänker, ja men grannen kanske inte ger riktigt 70 kronor, så då kan du stötta upp. Så där vet vi läget. Vi kommer alldeles strax få sjunga tillsammans med kören. Du kan ge din gåva i de boxar som skickas runt där vi sitter, eller så kan du swisha till det numret som kommer upp på skärmen. Det har varit trögt ibland att komma igenom när många swishar samtidigt. Då kan man ansluta till det nätverket som finns som heter Swish. Eller så kan du vänta lite under kvällen, för numret kommer dyka upp någon mer gång. Så tack för din gåva. Den betyder mycket för att den här satsningen ska gå i hamn, men också på lång sikt, tror vi. Under tiden vi sjunger så ska vi också stå upp, och så ska vi också ge. Så vi står upp, vi sjunger med kören, och så är vi med och ger.
heter Olivia och jag är 10 år. Många unga vill flytta hemifrån för de har inte råd med egen bostad. Hur tycker du att man kan lösa det här? Har du en egen bostad, Robert? Jag har en egen bostad. Jag vet att du har det också. Ja. Frågan är viktig. Vi är privilegierade. Det är många som inte har det. Vi skickar ju med den frågan från Olivia till vår partiledare ikväll om bostadsbristen. Ja, och vi känner ju en speciell laddning i rummet ikväll. Mm. Sista kvällen, statsministern är på plats och vi är alla redo. Vi är väldigt redo. Britta Hermansson, du är evangelist i Ekumeniakyrkan, pastor. Jag arbetar som föreståndare i Betlehemskyrkan i Göteborg. Och det är ju med en stor tacksamhet vi ser tillbaka på 3 veckor. Ja. Men vi ser inte tillbaka allt för mycket. Oh, för ikväll gäller det. Och jag tror du är lite laddad för att starta samtalet. Jag ser det. Du märker att jag är lite taggad. Jag sätter mig. Så jag tycker du kan gå och sätta dig nu. Stefan, välkommen fram. Tack. Välkommen till Vårgårda. Tack så hjärtligt. Igen. Jag tycker det är så kul att vara tillbaka. Vilken glädje, vilken stämning, vilken fantastisk sång. Du, det är ju fredag. Det kändes lite hårt att dra dig hemifrån en fredagkväll. Ja, men det råder undantagstillstånd nu. Så det... Ja, det gör det. Nej då, det är ingen fara. Jag trivs. Ikväll träffar du inte Ulla, eller du kanske gör det senare, det vet inte jag. Ja. Du får hälsa så gott. Tack, det ska jag göra. Vi, hade det varit möjligt så hade det varit trevligt om att varit här, men vi förstår att tempot är hårt. Mm. Och ni missar den här kvällen ihop. Ni får kanske några fredagkvällar framöver. Du, jag vill innan vi drar in de andra, oss emellan, fråga. Har du någon bild i din telefon från Cape Cod? Från Cape Cod har jag nog ett antal bilder, ja. Du har det. Jag kanske vill titta på dem sen. Du var ju... Jag har inte mobilen på mig nu, men nej, men du kan visa. Du kan få slå på den sen om du kommer ihåg koden. Ja. Du var ju på ett bröllop med familjen Kennedy. Mm. Men berätta lite, det är ju jätteintressant, förstår du detta. Hur får man en sån inbjudan? För vad kan det vara, 6 år sedan nu, 5 eller 6 år sedan, så träffade jag första gången Kerry Kennedy, som är en av Robert F. Kennedys döttrar. Och hon jobbar med Robert F. Kennedys Foundation för mänskliga rättigheter och gentemot skolor, gentemot Fryshuset, och driver väldigt hårt just mänskliga rättigheter, att stå upp för mänskliga rättigheter. Och då hade vi ett bra samtal. Det är dessutom så att Robert F. Kennedy är en av mina politiska förebilder, för jag tyckte han var han stod för någonting. Verkligen. Dröm, hopp. Och trots att jag var 11 år när han mördades, så kommer jag mycket tydligt ihåg att jag blev ledsen. Och jag följt eller läst hans tal och sådär och tittat. Han hade en enorm förmåga att verkligen ingjuta mod och hopp. Och han var så fullständigt ärlig i sin beskrivning av världen. Och det pratade vi om, och sen så har vi träffats till och från vid olika tillfällen, olika evenemang. Fryshuset hade faktiskt ett evenemang här i början på året där Kerry Kennedy kom just till Robert F. Kennedys ära, eftersom det är 50 år nu sedan han mördades. Mm. Och därav anledningen då att vi har pratat några år om att vi borde komma just till Cape Cod. Det har inte blivit av, men i år blev det av. Så dömde ner en inbjudan och ni tänkte, ja, får se vad vi gör den dagen. Ja, precis. Ja. Ja, jag får se om jag får se några bilder sen. Det känns ju jättespännande för oss och för mig att tänka. Vi bodde faktiskt, om jag får bryta bara. Ja, vi bodde faktiskt i det hus där John F. Kennedy och Jacqueline bodde. Och då beskrev de när natten i valet, när John F. Kennedy blev vald. Men när han kom hem sent på kvällen så visste de inte. Det var så tätt mellan John F. Kennedy och Richard Nixon. Så när John F. Kennedy gick och la sig så visste han inte hur valet hade gått. Men sen kom resultatet, och då skickade de upp dottern Caroline, som fick gå upp och säga good morning, Mr. President. Och då vaknade han upp till det beskedet. Åh, oh, underbart. Ja, det är det. Det är ju inte utan att vi tänker att det kan bli något liknande scenario här också, att det blir
tight. På kniven på tight, jag vet inte. Vi får se. Vi får se. Det är faktiskt 50 år sedan den första utfrågningen, partiledarutfrågningen, var i det som nu hette Ekumeniakyrkan och som då hette Missionsförbundet. Mm. Och John Hedlund var den första ut. Ja. Och mötte där Tage Erlander som var partiledare för Socialdemokraterna och statsminister. Sen kom Palme, men han var först ut. Och det firar vi. Så vi har en extra jubileumsgudstjänst imorgon kväll med anledning av det. Du, 1968, då var du 7 år. Nej, stämmer det? 11 år. Var du 11 år, ja. 68? Men det var bra är tänkt. Det sant? Är det sant? Jag gillar din inställning. Ja. Var det nej, ja, jag är född 57. Mm. Jag försökte räkna. Vet du, jag har, min matte, den är usel. Ja. Du, när du var 7 år då, vilket år var det? 64. Tack. Tack. Var bodde du? Då bodde jag i en by som heter Sunnersta som ligger 2,5 mil ungefär ifrån Sollefteå i Ångermanland. Ute på landsbygden. Dina föräldrar har adopterat dig? Var inte, jag var aldrig adopterad, men fosterbarn. Ja. Min mamma, jag föddes i Stockholm. Mm. Men min mamma hade sen tidigare en pojke, min bror Ulf, men kunde inte ta hand om mig också. Så jag blev fosterbarn där uppe. Och för mig har det betytt otroligt mycket att samhället faktiskt gör en sån sak. Att vi hjälps åt att se till, ja, den mamman kan inte ta hand om den lilla gossen. Då ser vi till att han får en uppväxt någon annanstans. Och det är liksom det trygga Sverige. Fanns det hos dig någon sån upplevelse i tonåren eller tidigt att du tänkte, tänk om jag måste lämna mina fosterföräldrar? Eller... Nej, det fanns det inte. Och jag var hela tiden också medveten om min biologiska mamma. Pappa dog tidigt, men min biologiska mamma, så vi hade kontakt och hon skrev brev och skickade födelsedagspresent, julklapp och vi... Och jag brevväxlade med min bror och sådär. Så för mig var det liksom rätt naturligt. Jag har 2 mammor. Mm. Och min fostermamma var också väldigt noga hela tiden med att poängtera mamma Margareta, som hon sa. Alltså min biologiska mamma, att hon finns där. Så, att, mm. så det tycker jag också att min fostermamma och fosterpappa gjorde väldigt bra. Att de måste också ha känt att en dag så kanske jag försvinner. Precis. Så det var en stark insats. Vi ska faktiskt se på en liten bild på skärmen här. Aj, aj, aj. Och se titta. Hur gammal är du där då? De har inte förändrats så mycket, eller? Nej, inte alls. Det är väldigt liten förändring. Så jag undrar, är det var, hur länge sedan kan det vara? Det där kan det vara 19... Jag gissar 71, 72. Jag kan vara 14 år eller något sådär. Kanske, ja, 71 i så fall, jag gissar det. Du, på den tiden som vi nu har sett den bilden... Var det då du läste Ulf Lundells Jack? Det var några år senare. När kom den? Den 76. Kom 76. Så då var jag alltså då var jag lite äldre, då, 19 år. Det är jobbigt. Det var tur att jag inte läste när jag var 14, ja. Kanske. Men ja, då läste jag den ett antal gånger på raken. Hur många gånger då? Ja, det blev nog 5 gånger på raken. Du, vad var det som, det är ju en, var ju en roman som slog, jag kan verkligen säga, slog igenom i Sverige 76, ja. När den kom. Ja. Om den här Stockholmskillen Jack som gjorde revolt. Mm. Och blev, som småningom blev det också film. Och jag läste att den gick ju den sommaren på över 200 000 exemplar gick den boken. Och är ju ännu mycket mer nu. Mm. Vad var det som fascinerade dig med den? Jag vet, det är någonting som jag själv har grunnat rätt mycket på. Det är så olika världar. Ja. Jag är uppväxt på landsbygden, riktigt på landsbygden. Och det här i Stockholm City, 2 vitt skilda världar. Jag kände ingenting till om den världen. Och det är inte så att jag längtade efter det där livet. Men det var någonting i hans sätt att beskriva det här. Och Ulf Lundells integritet och lite romantiker är Ulf Lundell i min uppfattning. Så det var någon mix där som fängslade mig. Du, det har kommit en ny nu. Ja. Den heter Vardagar. Mm-hmm. Den har jag sträckt läst i 2 dagar. Har du gjort det? Ja. Jag som tänkte fråga, tror du kommer få tid att läsa den framöver? Det är redan gjort. Du har gjort det? Ja. Ska du läsa om den? Det kan nog hända, för den var väldigt bra. Den var det? Ja, rekommenderas, och det varmas den. Vardagar, Ulf Lundell. Ja. Mm. Nu tänkte jag fråga dig,
på de här 4 åren så har det ju hänt väldigt mycket. Det sker så mycket så fort idag, upplever man det som. Kan du säga några omvälvande händelser som har varit under den här mandatperioden för dig, som har varit lite omtumlande eller har varit speciellt, som du sticker fram så där? Ja, den helt avgörande är naturligtvis terrordådet på Drottninggatan. Då var jag på väg ner till partiets kongress i Göteborg. Vi åkte naturligtvis förbi Skene. Den skolan, ni kommer ihåg de barnen som råkade för den tragiska bussolyckan. Så vi skulle dit och prata med lärare och skolan hur de hade hanterat det där. Och så går vi där och tittar bland alla saker som man hade lämnat för till barnen. Jag kommer ihåg en basketboll. Jag tror en kille som heter Oscar, om jag kommer ihåg rätt, som hade älskat basket, som nu inte längre finns. Mm. Och vi pratade med lärarna och så helt plötsligt så kom en pressekreterare till mig och säger: nu har det hänt någonting här i Stockholm. Vi vet inte riktigt vad det är för någonting. Så vi måste hålla nära koll på det här. Och så gick det bara några minuter så insåg jag att nu är det en riktigt allvarlig tragedi här. Och då var det bara att vända om naturligtvis till Stockholm. För då funderar man så mycket, hur många människor är det? Man hör att en lastbil har kört i full fart i Drottninggatan där. Förstår vilken känsla, vilken skräck det måste vara för så många. Och hur många barn finns där. Det var en fruktansvärd upplevelse. Men det är klart det är ännu värre för de som är där. Men det tog mig. Vad är det som går igång i ett sånt läge? Ett sånt läge, stabsläge om man ska säga. Vad gör man? Vad hände för dig i ett sånt läge i bilen tillbaks där? Vad vet du att du har framför dig? Vet du det eller? Ja, regeringens uppgift i sånt tillfälle, det finns 3 uppgifter. 1, se till att det finns resurser. Framförallt så att myndigheterna som ska hantera det har de resurser de behöver. 2, information så att allmänheten får korrekt och så snabb och så korrekt information som möjligt. 3, håll kontakt med omvärlden så att andra länder också får information. Det här har hänt eller det här har inte hänt, för det går mycket, mycket snabbt rykten. Och samla regeringen. Så vad vi gjorde, jag åkte faktiskt också helikopter en del av den turen tillbaks. Samla regeringen så snabbt som möjligt och fatta de beslut som behöver göras. Då fattade vi ett beslut som möjliggjorde för polisen att agera snabbt så de behövde. Det är ju ganska, i din situation så måste ju vara en ständig krisberedskap. Mm. Och det funderar lite hur det påverkar. Kan du känna att du någonsin helt kan slappna av? Jag brukar säga att man kan inte koppla bort, men jag försöker ibland att koppla av. Mm. Om jag kommer hem och det inte är en massa promemorier som ska läsas så kan jag sätta mig och försöka ändå kanske titta på en fotbollsmatch eller någon rolig serie eller något sånt där. Vilken då? Vänner? Ja, den tycker jag. Det var populärt. Ja. Ryktet säger att de ska göra att de ska börja göra några serier igen med Vänner. Ja, ja. Jag hoppas att det blir så. De är något äldre nu, men... så att inte koppla bort, men koppla av. Men det är klart att när som helst så kan du ringa. Och då är det skarpt läge. Tror du att det i dig och som i din situation att det blir någonting som i längden tröttar, eller orkar man det år efter år leva i det? Det finns säkert någon begränsning i det också, men det är så här, för mig är det en blandning av både, det finns ju en anspänning där, men det finns också mycket, en sån här kväll till exempel, det här ger ju energi. Eller att åka ut på en arbetsplats eller vara på torg och träffa människor, så får man ju energi också och värme. Så att jag tror att det går åt båda hållen. Det tar energi, men det ger också energi. Mm. Det har ju varit en otrolig sommar, ja, med de här skogsbränderna bland mycket annat. Men det har ju verkligen liksom för oss i vårt land upptagit oss mycket, och ute i Europa och på många andra ställen också över världen. Förstört mångas livsverk. Vad händer nu efter den stora... Jag vet ju att du bland många andra, men verkligen var på plats på många ställen och såg detta och se vad kommer att hända nu? Ja, dels så behöver vi se till att vi är ännu bättre förberedda
om det händer igen naturligtvis. Så just nu tillsätter vi ett antal sådana utredningar för att se vad behöver vi titta mer på ur folkhälsoperspektiv. Det är också, det är inte bara torka och bränder det risk, för det kan ju faktiskt också vara översvämning. Ja. Men hur kan vi bättre vara förberedda och hålla koll på grundvatten exempelvis? Och vi har redan en sån här, jag kan säga, klimatförändringsstrategi som också där vi ska identifiera mer risk för jordskred, ras, strandskred och sånt. Så det går vi igenom noggrant. Vi har redan höjt anslaget till civilskyddet helt enkelt. Och det är fler deltidsbrandmän nu som påbörjar en utbildning. Men det som ännu på kort sikt, skogsägarna har ju drabbats oerhört, så då måste vi se till att de får det stöd som de behöver. När man åker där och så är man på väg till det här och så ser man en vacker gallrad tallskog som gör en så varm, och så tänker man att hur många har sådana har försvunnit nu i en sån här brand. Så skogsägarna måste ha det stöd de ska ha, men det är också jordbrukare som har lidit av torkan. Vi har inte tillräckligt med foder. Vi måste hjälpa lantbruket naturligtvis så att de klarar sig. Så det är mycket sådana på kortare sikt, men sen på längre sikt, hur stärker vi beredskapen? I det ingår, hur ska vi se till att vi har, ska vi ha ett EU-samarbete eller ett eget vad gäller exempelvis helikoptrar? Måste vi ha fler egna, eller flygplan rättare sagt? Så det är en massa sådana frågor, men det ska vi gå igenom systematiskt. Vi ska lyssna på de som verkligen har varit där ute som kan det här. Kan du se att det som verkligen blev hjälpen som kom in till oss, att det har fungerat bra, eller är det något som behöver förbättras i det, eller var det bra den hjälp vi fick? Ja, det var det. Och det är så man ska se det. Det är inte så att oj, nu kom andra hjälpländer och så vi klarade oss på det. Utan vi ingår i ett nordiskt samarbete och vi ingår i ett europeiskt samarbete dessutom. Så ibland skickar vi hjälp när andra behöver, ibland får vi hjälp. Och det tycker jag är väldigt bra. Och det gick ju mycket snabbare nu än i Västmanlandsbranden. Därför att vi har lärt oss mer helt enkelt. Vi måste snabbare kalla in hjälp. Och de hörde av sig från många länder och sa, kan vi göra någonting? Låt oss veta. Det var ju en märklig syn det här som man såg i massmedia när brandbilarna kom. Ja. Det var ju som folk gick man ur huset. Och det var väldigt värmande att se. Ja, verkligen. Fantastiskt, den där känslan, vi håller ihop. Mm, mm, mm. Den kom ju. Mm. Det var en kvinna i Ljusdal som sa det, när det verkligen gäller, då håller vi ihop. Och det tycker jag beskriver väl. Ja. Det var så. Du, jag har en fråga från en vän som jag tänkte ta nu när jag ändå har dig här. Du ser du så där finurlig ut. Ja, kan slå till dig ibland hos mig. Jag vill säga en vän, du kanske, så att du förstår att det är ju inte riktigt jag ändå som behöver veta. Men någon behöver veta. Jag tror ganska många här, om man ser ut här och över kören, inte alla, men några skulle tycka det var fantastiskt att få ett konkret svar på nästa fråga. Den är så här, hur får man som pensionär konkret 600 kronor mer i pension? Hur ser vägen ut från löftet om 600 kronor mer tills det klirrar till och ligger i min plånbok? Vad är det för väg dit? Det går till så att just i det här fallet, vi får ta ett steg före. Så de som har de absolut lägsta grundpensionerna och bostadsläget, det ska vi höja. Och det är vi överens om mellan de partier som står för pensionsöverenskommelsen. Det vi har sagt är därutöver, de som ändå har jobbat ett långt yrkesliv, men kanske arbetat halvtid, deltid, haft låga löner. Och då, fast man har jobbat ett helt liv, har det svårt att gå ihop. De ska vi skjuta till från statskassan så att det blir 600 kronor efter skatt. Är det motsvarar 5 000 kronor per år. Så det är tillskott från statskassan. Det gör vi så att då beslutar vi i budgeten. I statsbudgeten, vi för till de pengarna. Och så exakt datum ska jag låta vara osagt. Men det ska inte ta lång tid, för det går in i budgeten för nästa år. Då finns ju pengarna där. Och då syns det direkt när pensionen kommer? Då ska det kännas så fort. Det har liksom gått igenom maskineriet, men det ska inte ta lång tid ut. Just därför att det går via statsbudgeten, då kan vi hantera det rätt snabbt. Är det några som vill applådera det, eller? Det finns ju mycket hopp i det vi har pratat om nu.
vi håller ihop, vi hjälps åt. Finns ju också i vårt land mycket rädsla. Mm. Och vi är ju rätt så nära till exempel de här bilbränderna i Göteborg och som du också reagerar väldigt starkt på. Och jag funderar lite över det här, hur man möter människors oro i det och hur vi har förebyggande arbete för de unga killar och tjejer som hamnar snett där. Hur ska vi tänka? Ska vi vara rädda? Det är klart, alltså människor, det går inte att komma ifrån när man kommer dit på en sån plats efter somrar. Det är klart att människor är oroliga, rädda. Det är deras, de går förbi med kanske barnen på väg till förskolan och så står det en rad med utbrända bilar. Ja. Det är klart att det är ju ingen trevlig upplevelse. Men det är också så, de visade väldigt tydligt här, medborgarna här, att det här accepterar inte vi. Och det fanns ingen som helst uppställning för detta. Och för mig är det två saker. På kort sikt måste vi visa att samhället är starkare än brottsligheten. Mm. Vi måste visa det, för att det kan aldrig accepteras. För mig är det ju, någon tar sig rätten att begränsa andra människors frihet. Och det är inte okej. På längre sikt, och det har vi påbörjat ett långt, 10-årigt arbete nu, så är det ju, i många av de här förorterna, till exempel i storstäder, så har ungdomarna, barna, aldrig sett sina föräldrar gå till jobbet. Nej. Det är lite hopp, det är fattigare. Och det är klart, då det kommer några som tycker att man kan sälja knark. De kanske börjar i liten skala, då blir man någon, du tjänar pengar, får en status. Vi ska se till att de barna aldrig väljer den banan. Jag vet inte om ni såg i våras, jag brukar berätta den här, i Aktuellt tror jag det var ett inslag om en kurdisk kvinna just i Göteborg som hade fått sitt första jobb. Mm. Var det någon som såg det? Ja. Och det var dels en intervju med henne som ju var så värmande, för hon, jag har ett jobb och då har hon sin egen inkomst. Men det som riktigt berörde mig, det var när de intervjuade en av döttrarna. Mamma har ett jobb. Och då inser man på riktigt vad det betyder. Alltså det kan man förstå intellektuellt, men det svar hon gav och på det sätt hon svarade där, då förstår man vad mycket betyder för ungdomar och barn att se att ens föräldrar har ett arbete. Så vi måste knäcka långtidsarbetslösheten på riktigt också i de här områdena. Nu går faktiskt sysselsättningen upp i de flesta områden och det måste vi fortsätta med. Barna ska ha en riktigt bra skolgång, för flera av de här skolorna fungerar inte tillräckligt bra. De måste ha mer resurser. Skolor som behöver mer resurser ska ha mer resurser. Och vi ska också rusta upp bostadsområden, för flera bostadsområden ser inte roliga ut. Så där måste vi hjälpas åt. Det är också ett sätt att hjälpas åt. Då investerar vi i varandra, ser till att de bostadsområden... Allt det här, det tar sin tid, och inte minst civilsamhället. Ja. Idrottsrörelsen, det kan vara trosamfund, det kan vara andra scoutrörelser, whatever, som knyter ihop, för det är ett så starkt kitt. Civilsamhället och frivilliga organisationer är ett oerhört starkt kitt i det svenska samhället, så det ska vi använda ännu mer. Och det, och se till då att områdena själva får de här resurserna, för de måste själva ges resurser att ta hand om sin framtid och styra sin framtid. Men det är ett långsiktigt, jätteviktigt arbete. Vi ska sluta klyftor i vårt land helt enkelt. Jag skulle vilja få fortsätta och prata lite utifrån egentligen en av de här viktiga, det som du sa verkligen var berörande under den här mandatperioden med vad som hände på Drottninggatan. Så tänker jag att utifrån en sån kris och utifrån många andra, så det som händer är ju att vi sluter upp. Mm. Vi samlas, och för oss mycket i kyrkorna, vi öppnar våra kyrkor, säger hit kan ni komma. Vi har jättebra människor att samtala med som är utbildade till detta, som har själavården, som många av oss är krisutbildade och möter gärna upp där. Och då tänker jag så här, precis som här inne, vi har ett bönekapell, vi har ljus och vi bjuder in till det här, så händer ju det i ett sånt läge. Och då tänker jag att i krisen blir de där orden väldigt tydliga. Vi håller ihop. Mm. Och så funderar jag ibland när vi ser till exempel dig och flera runt en ljus, en sån här som tänder ljus, de är ljusbärare. Mm. Och tänker jag, vad tänker du till exempel, vad lägger du i den handlingen? När du tände det ljuset, vad betyder den
den handlingen för dig? Hela den ceremonin, om man får kalla det så. Man kan lägga in en större text. Jag tycker kyrkan till exempel är en samlingsplats för i livets lite olika skeden. Om man ska döpa ett nytt barn eller man ska lova varandra evig kärlek eller ta farväl av någon man älskar. Så finns det en trygghet i detta. Och för mig att vara där i den stunden, det är samlingen, precis som du säger. Den gemenskapen behövs så mycket då. Och också att tända ett ljus är också det är ju ändå signalen om ett hopp. Mm. Att ljuset ändå är i längden starkare än mörkret. Och jag tror vi behöver den typen av symboliska handlingar, speciellt eftersom det är fruktansvärd tragedi. Ja. Som det, så behöver vi också mitt i all bedrövelse också se ljuset. Det är ju något av det här medmänskliga, och jag tänker ju för min del att när jag tänder det så tänder det också mot Kristusljuset. Mm. Och tänker Gud är ljus och inget mörker finns i honom. Mm. Och att det på något sätt är den stora hälsningen. Och därför gör det att man ibland tänker, vad betyder det för människor att man möts så? Och då betyder det också, tror jag, väldigt mycket att se dig och andra som gör det. Mm. Samtidigt som man funderar, vad står det för? Jag är tacksam för att du möter upp och beskriver det. Jo, men så är det. Jag tror det är jätteviktigt för oss alla att se att det här betyder någonting mer än det destruktiva. Vi tänder ljus, vi har hopp, och för många av oss är det också ett ännu större hopp. Ja. Och så ser man varandra i ögonen när man går in. Människor ser varandra i ögonen och känner det. Man känner att man behöver varandras stöd, och man får varandras stöd i det ögonblicket. Och samlas kring en sån handling, det är starkt. Du, jag drar ihop där mina. Jag ville få stanna vid ljusbäraren. Ja, men det är bra stopp. Tack för den du är och för det du gör för vårt land. Tack så nu mycket. Ska Robert fortsätta. Ja, tack så mycket. Du kan sitta. Nu ska vi få lyssna till en sång av Bruce Springsteen. Så varsågod Robert. My City of Ruins. Det var dagen efter ödesdagen den 11 september 2001 i New York. Bruce Springsteen framför den gospeldoftande sången han just skrivit, My City of Ruins, i direktsänd TV. Och i texten som vi ska få ta del av nu så möter vi en ödesstad. Vi möter blod på gatorna, regnet faller, allt är mörker. En kyrkorgel kan höras långt borta, men kyrkan visar sig vara öde och tom. Människor går runt som spridda höstlöv och försöker i sin ensamhet finna en mening i all död, all förstörelse, all ångest. Det var New York då, det var Stockholm 2017. Men så plötsligt ur jordens innersta så hörs en klar och tydlig röst som säger: kom, stig upp! Med våra händer ber och arbetar vi för hopp, tro och kärlek. Och den här sången blev en hälsning för just detta. Hopp. There's a blood red circle on a cold dark ground, and the rain is pouring down. The church door's thrown open, I could hear the organ song, but the congregation's gone. My city of ruins. My city of ruins. Now the sweet bells of mercy
through the evening trees. Young men on corner light scattered leaves. The boarded up windows, the empty streets, while my brother's down on his knees. My city of ruin. Yeah, yeah. My city of ruin. Come on, rise up. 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 Come on. Now there's tears on the pillow where we slept, and you took my heart when you left. Without your sweet kiss, my soul is lost, my friend. Tell me, how do I begin again? My city's in ruin. My city's in ruin. Nu får vi alla vara med och sjunga så här. With these hands, with these hands, with these hands. Låt oss höra hela hallen. With these hands, with these hands. Oh yeah, Lord. Varm applåd för musiker, kören. Vilken sång. Vilken vacker sång. Jag väntade lite för jag hörde vad du sa, men så tänkte jag att alla ska alla måste höra. Vilken sång, va? Ja, tack. Oops. Oj, oj. Ja, vi sjöng With These Hands, så jag såg till min glädje att du sjöng med. Ja, gärna. Det är tur att ingen hörde, då hade det blivit utrymning här. Nej, Britta vittnar om att du sjöng väldigt fint. När vi höjer våra röster här i Tångahallen så sjunger vi faktiskt om verkligheten. Ekumeniakyrkans församlingar här i bygden. Kyrkan i stort över hela Sverige gör ju enorma insatser med sina händer för att
bygga gemenskap mellan unga människor, äldre, nyanlända med tron som drivkraft, och du har varit inne på det redan. Det är värt att stanna upp inför då vi ser alla människor här, tycker jag. Mm. Verkligen. Du säger ju ofta att samhället kan förändras till det bättre om vi håller ihop. Mm. Idag så har vi en stark stat. Vi har framgångsrika stora företag. Och så har vi fria individer, och det är vi tacksamma för. Men vi har också rätt så ensamma individer idag. Mm. Alla de föreningar, kyrkor, sammanslutningar för gemenskap som en gång skapade sammanhållning och mening för människor, tyvärr minskar de gradvis. Jag kan känna en oro för vad som händer med just sammanhållningen i vårt land. Eftersom jag kan se att politik och media underskattar det vi nu har sagt, civilsamhället. Du har redan varit inne på det, men jag undrar mer konkret. Hur skulle du vilja arbeta för att mer gynna ett starkare lokalt civilsamhälle som liksom tillsammans med alla goda krafter, både stat och företag, kan arbeta mot isolering, mot ensamhet, så att vi just håller ihop? Mm. Har du något mer att liksom säga om det där som är konkret? Ja, faktiskt. Nej, men det är precis som du säger. Jag tycker det är viktigt att se, politiken har sitt utrymme, demokratin, den formella demokratin. Den är viktig att vi hjälps åt också med att se till att omsorg fungerar, sjukvård och så vidare. Men det andra otroligt viktiga kittet i samhället är ju civilsamhället. Alla organisationer som vi har. Där har Sverige en fördel jämfört med många, många andra länder. Jag har faktiskt sett det också i Ukraina. Alla säger att östländerna har inte det här, men Ukraina har det faktiskt. Otroligt många frivilliga organisationer, och det skapar en styrka. Så vad jag vill göra, det är dels att se till att det finns ekonomiska resurser. Det finns inte obegränsat, men att det kan finnas resurser för frivilliga organisationerna att kunna utvecklas. Men också, som jag sa i det förra samtalet, engagera frivilliga organisationerna också i de områden, exempelvis där vi har det tufft. Se till att de får resurser till både så här, demokratin, politiken, men också frivilligorganisationerna ska vara med i det arbetet. För då skapar man den starkaste grunden. Så att engagera frivilligorganisationerna, det vill jag göra i själva samhällsutvecklingen. Här finns ju en enorm potential just att arbeta målinriktat med minskad psykisk ohälsa, förbättrad integration. Och det fina är ju att alla dessa olika organisationer, men där kyrkan är en viktig del, de finns redan i detta och vill göra mer. Mm. Vad vill du göra konkret för att vi ska kunna ta ett steg till tillsammans? Ja, dels jag redan har sagt, men så tror jag också att till exempel i fritid så går det att göra mer i den verksamheten. Den blir ännu mer alltså målinriktad med att få ihop. Och där finns frivilliga organisationer. Kanske alla tänker i första hand på idrottsrörelsen, och den kan göra mycket. Men det finns andra organisationer också som kan göra mycket. Så ett, se till att det finns ett ekonomiskt hållbart system som gör att frivilligorganisationerna kan överleva, men också att man involverar i samhällsutvecklingen, om det så är i bostadsområden eller i andra sammanhang. Så frivilligorganisationerna är, och det, för mig är det själva fundamentet i en demokrati, att människor som själv har valt att organisera sig, om det så är i trosamfund eller idrottsrörelse eller scoutrörelse eller frimärksamlarklubb eller vad det än är, så är det själva grunden för mig. Och då måste det finnas möjlighet att vara med. När vi tittar på samhället som helhet så ser vi ju just att kristendomen, som vi säger ibland, har varit betydelsefull i Sverige för att skapa grundläggande demokratiska värderingar som människolivets okränkbarhet, individens frihet, mänskliga rättigheter. Och jag tror vi är många som har funderat den senaste tiden på ert utspel kring det här med att begränsa den här kraften genom att rakt av förbjuda alla konfessionella friskolor. Mm. Varför? Därför, utav två skäl. Det ena är att jag menar, vi ska stå upp för religionsfriheten. Den är grundlagsskyddad och den är oerhört viktig. Men i utbildningen, i undervisningen, menar vi att där ska vi inte ha det, utan det är till för att lära, framförallt för barnen. Det andra är att om vi börjar utveckla
att vi har olika skolor för olika trosinriktningar, då separerar vi i samhället. För mig var det oerhört viktigt, det är en parallell, det är inte en direkt liknelse, men en parallell. När jag gick i skolan så gick jag i skolan, men jag var arbetarbarn, men jag gick med arkitektens dotter, advokatens son och Aseas platschefs son. Och det där skapar en tillit i ett samhälle. Så jag är orolig för en utveckling där vi börjar dela upp varandra. Men framförallt barnas kunskap, kunskapsinhämtningen, menar vi ska vara fri från konfessionella inslag. Och här finns olika synpunkter inom Ekumeniakyrkan. Så jag är mer intresserad av själva drivkraften bakom frågan och tycker det är spännande att samtala lite om den. För vi kan ju konstatera att religionen har ställt till med och ställer till med en hel del problem. Men i allmänhet har den fungerat och fungerar som en stabiliserande kraft. Absolut. I samhället. Ja, ja. Alla kända högre stående civilisationer har någon typ av religion. Det är liksom inte en slump. Och så har vi 7000 skolor i Sverige. 71 är konfessionella, 1%. Jag kan tänka så här, är inte syftet egentligen att komma åt extremistiska skolor? Och så blir konsekvensen att alla de här konfessionella skolorna får betala priset för det. Nej, syftet är att extremistiska rörelser vill vi överlag naturligtvis motarbeta oavsett vilken riktning var man kommer ifrån, så att säga. Men nej, huvudpoängen här är att när barnen går till skola, då är det därför att för undervisa och ta till sig så mycket kunskap som möjligt. Och då ska det inte vara konfessionella inslag. Utan, men där, det har ju ingenting, det är noga betonat, det har ju ingenting med rätten att utöva sin religion eller inte, utan det är just under undervisningstiden, under utbildningstiden i skolan. Därutöver så är jag den första att understödja att trosamfunden har en mycket viktig roll att spela. Så att, det måste vi stå upp för oavsett vad man tror på, eller för den delen om man heller inte tror, så är det också en frihet. Så att, det är en grundläggande rättighet, men skoltiden, det är där vi säger. Jag ska alldeles snart släppa det här, men nu har jag ändå en chans. Att jag tänker ändå så här, då vi vet att så många skolor är så bra av de här konfessionella skolorna, och då vi vet att de precis som alla andra skolor måste följa läroplan och skollag, som ju faktiskt säger att den här religiöst präglade obligatoriska undervisningen, den får inte förekomma, utan det är tillval. Då tänker jag ändå, missar vi inte mycket? Liksom, kastar vi inte ut barnet med badvattnet här ändå? Jag hör att du håller fast vid din ideologi, och det ska du ha all respekt för. Ja. Men kan du inte tänka så ändå, att det är synd att tappa så mycket god kraft och så många goda skolor? Men jag menar att det går att ha goda skolor, det har vi haft, som inte har konfessionella inslag. Och det är klart, nu, det som nu gäller, där tror jag undervisning inte får ha det, men därutöver. Och det är klart, jag kan mycket väl tänka mig då att det blir liksom inte tillräckligt tillgängligt för alla om det är så att ändå har konfessionella inslag under skoldagen, så att säga. Och då begränsar det tillträdet till den skolan, och det är inte menat att skolor ska vara öppna för alla. Vi vill ha en mångfald. Jag tror det är oerhört viktigt att vi har en mångfald. Jag var på en skola i den skola i Bronx som har fostrat 7 Nobelpristagare. Och när jag frågar ungdomarna där, vad är det bästa med denna skola? En ung kille och en ung tjej. Båda sa så här: diversity. Det är mångfalden som är styrkan i skolan, och jag tror på mångfald. Så låt oss mötas över olika trosamfundsgränser, icke-troende, troende, var den kommer från, hudfärg, sexuell läggning. Vi ska mötas och ha mångfald. Det är styrkan i vårt samhälle. Jag blev väldigt glad då du talade om scouterna innan. Du nämnde dem där. Och ibland så tänker vi från kyrkans håll att vi vill vara tydliga med att all extremism på religiösa grunder måste förebyggas, bemötas och bekämpas. Mm. Mm. Och där är kyrkan en part. För det är någonting djupt söndrande för samhället. Ja. Men ibland så är det ju så att kunskap saknas hos politiken för att bemöta religionen. Och ett exempel på det kommer från mitt lokala sammanhang i Göteborgs stad.
som under våren diskuterade riktlinjer för föreningsbidrag, och så ville man ju se till att pengar inte kommer till odemokratiska krafter, och det är ju bra. Mm. Men så blev konsekvensen då att Ekumeniakyrkans scoutkårer inte skulle få stöd. Och då gick diskussionens vågor höga, och i mina öron så låter det märkligt att kommunen använder ett demokratikriterium för att i en mening utestänga en organisation som varit demokratisk längre än staten. Det blir konstigt. Hur ser du på det? Tycker du scouterna ska få bidrag? Jag tror inte det är så lämpligt som en statsminister står och yttrar sig över vad kommunerna beslutar, utan det måste de få göra. Men jag tror att utgångspunkten var att man ger kommunala bidrag till de som är tillgängliga för alla. Så tror jag var tänkt. Och nu blev det ju ändrat det beslutet, om jag kommer ihåg rätt. Så att det blev ett annat beslut, men det var nog själva utgångspunkten. Men det där måste faktiskt, det får ni sköta i Göteborg. Ja, det är bra. Ja. Delegering är ju någonstans viktigt som statsminister. Yes. Dessutom, om jag uttalar mig för mycket om de lokala, du vet, då blir det KU-anmälningar och lite av varje. Så det... Jag börjar bli lite varm här, känner jag. Så att jag... Det är varmt här, kan jag säga. Jag vågar ställa en liten personlig fråga. Du nämnde innan att du var på Bruce Springsteen då han spelade på Broadway här och sjöng här för någon månad sedan. Ja. Ni behöver inte lyssna, ni andra. Jag bara passar på här nu. Hur var konserten? Det var fantastiskt. Det är ju bara han där. Vanligtvis så är hans fru Patty också med i några nummer. Nu är det bara Bruce Springsteen med gitarr, sång, piano, sång. Han har ju nyss skrivit en självbiografi, en ganska tjock bok som jag däremot inte har hunnit läsa. Och det är väl antagligen där han fick inspiration att också berätta om sitt liv i kombination med musik då. Så han berättade om sin uppväxt, han berättade om sitt förhållande till sin pappa, sin mamma. Han berättade bland annat att det var så vackert. Han berättade att hans mamma hade alltid älskat att dansa. Nu hade hon haft Alzheimer i 7 år, men så fort hon hörde en viss musik, om jag kommer rätt, eller om det var musik i allmänhet, så började hon att dansa fortfarande. Och ja, det var otroligt starkt. Och dessutom få träffa honom en kort stund efteråt och prata med honom. Det gjorde inte saken sämre. Och min fru passar på, det är en ganska rolig historia. Vi har en kompis som, ja, hon är väl döpt till Margareta, men hon heter bara Maggan. Och hon är Bruce Springsteen-fan. Hon har varit på så många konserter. Och när hon hörde då att vi hade den möjligheten så sa hon, du måste på något vis... Hon ville att vi skulle försöka med FaceTime. Det blev inte så, men precis när vi skulle åka så var jag tvungen att gå på toalett. Vi skulle direkt till flygplan och åka till Europa. Och då så går min fru fram till Bruce Springsteen och säger, du, jag har en kompis som heter Maggan som älskar dig över allt annat. Kan inte jag få spela en liten film där du hälsar till henne? Och nu har vi den och sa, hello Maggan, we miss you, we wish you were here. Och så skickade hon den till Maggan. Och hon blev lycklig. Ja. Oj, oj, oj. Det blir många bilder att titta på i telefonen här på eftersitsen. Tre snabba frågor här nu som kräver snabba svar. Vilken fråga är du mest trött på att få i det här läget? Ja, vad kan det vara då? Nej, jag vet inte om det är en speciell fråga, men det börjar i de här, du vet, de här trollen och de här, de håller på, och nu är det tydligen en diskussion där huruvida jag har jobbat som svetsare eller inte, och då kan jag bara tänka att ni orkar. Så det är mer den typen av debatt som jag är trött på. Vad är ditt största problem just nu? Där jag är helt fokuserad på att vinna valrörelse och göra så. Jag ser det som en möjlighet, men jag är så fokuserad. Man måste vara det som partiledare. Det är alla kollegor också naturligtvis. Sen är det alltid, kan det vara vardagliga problem, alltså det som ändå måste hanteras också i regeringsställning. Men just nu är det fullt fokus på det här och se till att under tiden naturligtvis landet ska styras, landet ska regeras, och det släpper man inte. Sista frågan här. Vad är du mest tacksam för just nu? Jag har i flera tal just nämnt det som vi pratade om tidigare. Att när jag tänker tillbaka på mitt liv, att ha fått den möjligheten. För 100 år sedan så avskaffades fattigaktionerna i Sverige.
Vi hade ett system i Sverige där fattiga människor, föräldralösa barn ställdes upp på rad och så fick folk gå och inspektera. Och så fick man bjuda på hur mycket pengar man behövde för att hålla den här människan vid liv. Och den som bjöd lägst vann. Om jag hade blivit född några decennier tidigare hade jag faktiskt kunnat vara ett av de barnen. Jag är inte det nu. Jag är född. Jag kom in i ett Sverige där man tar hand om varandra. Samhället erbjöd en familj så pass mycket resurser. Så jag fick den trygghet som jag behövde i början på mitt liv. Jag har fått utbildning. Jag har fått så många möjligheter. Det tänker jag tillbaka på ofta. Jag är oerhört tacksam för det. Vad fint. Tack Stefan Löfven. Tack. Tack. Let me in.
Vi sjöng tillsammans innan, with these hands, med våra händer. Allt som vi tar oss för i livet har med våra händer att göra. Händerna symboliserar verkligen helheten av livet. Inte minst vår bön, vårt arbete. Och Isaac Newton sa en gång så här att om det enda beviset för Guds existens vore min tumme så skulle det vara bevis nog. Vi använder våra händer för de mest fantastiska aktiviteter. Bön och betjänande, konst, skrivande, beröring, musik. Och jag tror att Gud själv arbetar i den här världen i och med våra kroppar som ju är så simpla på samma gång som de är fantastiska, som ju är stoft som så lätt förgås. Det här är ett mysterium. Det här är stort. Bibeln berättar att det utgår kraft från Jesu händer när han botar människor. I bibeltexterna kan vi läsa att när Jesus rör vid blinda människor så ser de helt plötsligt ljus och färger igen. Jesus möter människor en och rör vid dem som ingen annan skulle komma på tanken att beröra med sina händer. De leprasjuka, barn och kvinnor som hade låg status i den här kulturen. Med små och personliga gester ställer Jesus till rätta med sina händer. En del av det som har blivit skadat i vår värld. Och dessa händer genomborras med spikar vid korsfästelsen. Och dessa händer möter lärjungarna igen efter uppståndelsen. Den korta tid Jesus är kvar på jorden så går han runt, där läser vi, med R i varje hand. Jag tänker mig att de där ärren visar oss att Gud förstår hur vi har det. Visar oss att Gud vet hur smärtsamt livet på den här jorden kan vara. Visar oss att efter död kommer alltid liv. Frågan är vad vi behöver för att kunna arbeta med våra händer för våra medmänniskor. Jag tror att vi först behöver lyssna in vår egen djupa inre längtan. Det är faktiskt vad Jesus talar om i den här klassiska gyllene regeln, ni vet. Allt vad ni vill att människorna ska göra för er, det ska ni också göra för dem. Många vishetslärare i våra världsreligioner har använt ungefär samma ord. Men det som gör Jesu formulering så annorlunda är att han talar om att själva förutsättningen för att kunna hålla den gyllene regeln är att lyssna till vår djupa inre längtan. Den gyllene regeln utmanar oss att tänka på vad vill jag att människor ska göra för mig? Vad önskar jag? Och det är just här som vi får problem. Visst behandlar vi inte oss själva som vi vill behandla andra. Visst rusar vi ibland på för fort för vårt eget bästa. För egen del så missar jag så lätt de små vackra stunderna i vardagen genom att inte vara närvarande. Jag dömer lätt mig själv för det där jag sa eller det där som jag inte sa eller gjorde. Så utmaningen för oss med den gyllene regeln börjar alltså med att först ta emot det där med Guds kärlek så att vi börjar lyssna till vad vi djupast sett behöver och längtar efter. Jag tror det är så här, innan vi försöker göra något för någon annan så får vi lyssna inåt efter det som vi djupast längtar efter. Lyssna inåt i stillhet och då tror jag att vi finner Gud. Och då kan vi se på oss själva med lite mer kärlek, lite mindre dömande, lite mindre av självdestruktivitet. Och när vi har lyssnat,
Det är väl någonstans hälsningen från Ekumeniakyrkan under Vårgårda möte. När vi har lyssnat med våra händer arbetar vi sedan för vår nästa. Med våra händer ber vi om förnyad tro, förnyat hopp, förnyad kärlek till och för alla människor. Och vi slutar inte förrän människovärdet och solidariteten i samhället är återuppbyggt. Vi slutar inte förrän familjer har återförenats och människor upplever hopp och nytt liv. Och vi har all kraft i detta uppdrag genom Guds kärlek. I Jesu namn. Amen. Tack för att du tog dig tid att självklart komma hit. Tack för att jag fick komma. Självklart. Fantastiskt. Du tänker man ju att det hade varit otroligt om vi hade vetat innan så du hade kunnat gett Bruce Springsteen den här boken Hungrigt hjärta av Robert Eriksson. Om Guds längtan, livssmärta och Springsteen. Vad innehåller den? Det här blir en av två gåvor till dig. Vi vill följa med dig på något sätt och vi ger då våra egna böcker till dig. Det kräver lite mod att göra en sån sak, men vi kastar oss ut. Den här boken är 25 Bruce Springsteen-sånger i 25 kapitel utifrån alla de bibliska teman som finns i hans texter. Så kul. Så den får du av mig. Åh, tack så hemskt mycket. Och av Britta så får du en ännu skarpare bok. Men, tack så hjärtligt. Men tack. De vi ville bli, de tre livstrådarna i våra liv, som ju också är så tydliga när du beskriver din bakgrund. Den jag är, var jag kommer ifrån, den rottråden och det existentiella som de tre tvinnade trådarna som blir till styrkan i livet. Utifrån en personlig berättelse så har jag vävt ihop de här och så finns en spännande berättelse från Nås. Mm-hmm. Om Jerusalemfararna, de som utvandrade en gång, som jag har vävt in i det också. Den skulle du också få. Tack så hemskt mycket. Stort tack. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack ska ni ha. Vi ber tillsammans. Tack Jesus för varenda människa som har deltagit den här kvällen. Tack för du vet hur våra liv ser ut, vad vi tänker på, vad vi funderar över. Vad vi gläds åt, vad vi oroar oss över. Herre, du säger själv i ditt ord att du vill ge oss en framtid och ett hopp. Och jag ber om att den människan som verkligen behöver det skulle få uppleva det. Du säger också den människan som kanske börjat fundera över om det där med Gud, är det någonting
jag ska ta tag i eller sträcka mig emot eller hur ska jag hantera det där. Tack för att du möter den människan med öppna armar. I Jesu namn. Amen. Jag har inte räknat, men jag tror att ett av de ord som används mest under Vårgårda möte, det är ordet välfärd. Och jag tänker att ordet välfärd, det vittnar väl om att det handlar om att det ska gå väl för oss var och en på färden, på den resan som livet som tillvaron är. Och att naturligtvis de olika partierna vill ju göra allt för att ge oss den välfärden. Vi som arrangerar Vårgårda möte tror att välfärd faktiskt är mer än frågor om skatt, om äldreomsorg, om skolor, migration. Sann välfärd går också på djupet i människors liv. Det handlar om de stora frågorna. Var vi kommer ifrån, vart är vi på väg? Det som rör vår existens. Och därför vill vi bjuda in dig att delta i en alfakurs. Det är en grundkurs i kristen tro. Och dit är alla välkomna, men inte minst du som har frågor om den kristna tron. Funderar på de här stora existentiella frågorna. Eller kanske vill veta mer om vad det skulle kunna innebära att vara en kristen. Det kommer hållas alfakurser i olika kyrkor i den här bygden under hösten. Och på olika platser, bland annat här i Tångahallen. Du kan läsa mer om vad du hittar i en kurs om du går in på sverige.alfa.org eller på de lappar som finns på högersidan alldeles innan ni går ut genom utgången. Så här i avslutningen av den här kvällen så vill vi också bjuda dig till kapellet som finns på er vänstra sida. Det är en böneplats. Där kan du just få gå och tända ett ljus som vi hörde det pratas om förut. Som kan vara ett uttryck för din bön. Du kan låta en person be för dig, för det är ditt bönämne för ditt liv. Och det stannar naturligtvis mellan dig och den personen. Du kan skriva din bön på en lapp. Ingen annan läser den, men vi tror att Gud vet vad som finns på den. Eller du kanske vill bara dröja i tystnad för just det du tänker på det som är din bön, på det som är din fundering. Ta vara på de möjligheterna som finns vid böneplatsen. Du är välkommen dit när kören alldeles strax börjar sjunga för oss och under resten av kvällen, även när programmet är avslutat här.
Nu är alldeles strax den här kvällen slut. Stort tack till alla er som har deltagit den här kvällen och inte minst stort tack till dig, Stefan Löfven, för att du har varit här. Och så här den sista partiledarutfrågningen för Vårgårda möte, så vill man ju också säga ett stort tack till alla er som får det här att fungera. Naturligtvis genom att ni deltar, kommer hit, men inte minst alla ni funktionärer som får detta att rulla. Så ett stort tack för möjligheten att anordna Vårgårda möte och ett ännu större tack till alla er som gör det möjligt. Men bara för att det här är den sista partiledarutfrågningen så är inte Vårgårda möte slut. Ikväll 9:30 så har du möjlighet att delta här på en gudstjänst. Det står nog att det heter en ungdomsgudstjänst, men jag lovar att du är välkommen oavsett din ålder. Och om du tänker att kyrkan har nog ingen framtid, då tycker jag du ska dröja kvar här ikväll och se hundratals ungdomar välla in här. Det är mäktigt. Annars så avslutar vi Vårgårda möte imorgon kväll med en gudstjänst 6:30. Stort tack för ikväll.